Här i Almedalen har vi precis avslutat ett seminarium som har handlat om kompetensförsörjning. Att hitta rätt arbetskraft är en av de största utmaningarna för våra medlemsföretag. På scen har vi bland annat haft med oss Josefin Malmqvist som är riksdagsledamot och sitter med i utbildningsutskottet. Hej Josefin! Hej! Är det något specifikt du tar med dig från dagens samtal? Ja, men bilden är ju väldigt samstämmig. Vi ser att industrin skriker efter kompetens. Och det här är ju ett problem som vi ser inom många sektorer. Nu jobbar vi brett för att helt enkelt säkerställa att vi kan utbilda fler för de behov som finns på svensk arbetsmarknad. Hur skulle du säga att ni väger näringslivets behov när ni fattar beslut i utbildningsutskottet? Men det är givetvis helt centralt. Vi ser ju att vi behöver reformera svensk utbildning i grunden. Det handlar om mer kunskap redan i lågstadiet. Där satsar vi nu på en mer timme undervisning i matte och svenska redan i lågstadiet. Men sen måste vi jobba med att reformera hela utbildningssystemet med fler platser på olika typer av yrkesutbildningar. Utbildningar som vi vet leder till jobb. Så att nu pågår ett ganska omfattande reformpaket som vi nu sjösätter. Finns det någon specifik satsning från regeringens håll du kan berätta lite mer om som kommer säkerställa framtidens kompetens? Utmaningar vi står inför? Ja, vi har nog inte ett liksom Alexanderhugg eller en enskild reform. Men vi satsar på att fler ska lämna skolan för att möta arbetsmarknadens behov. Det handlade nu med tredje spår på gymnasiet, en så kallad yrkesskola som regeringen nu hoppas på att kunna tillsätta. Det handlar om en praktikreform för att fler ska kunna få en praktikplats. Men det handlar också om att fler ska få möjlighet att ställa om mitt i yrkeslivet för att få ett match för det som arbetsmarknaden behöver. Hur kan vi bli bättre på att samverka näringsliv, akademin och politiken för att få fram fler utbildningar som matchar det behovet vi ser idag? Ja, men det tror jag är helt centralt. Det handlar om att vi menar att framtida arbetsgivare, näringsliv och offentlig sektor måste vara mer närvarande i när vi dimensionerar utbildningsplatser. Vi behöver jobba med attraktivitet och där är ju arbetsgivarna helt centrala. Näringslivet behöver ju berätta för unga varför de ska välja till exempel att utbilda sig till civilingenjör. Men sen handlar det också om att vi behöver se mer av framtidens arbetsmarknad i utformningen av utbildningar. Där vill vi se att näringslivet är mer närvarande i hur vi utvecklar och vad vi utbildar till. Så att vi också möter det som arbetsmarknaden i framtiden kommer efterfråga.